Ja. Ska vi gå ut? Ja, det kan vi göra. Han kastade in en granat. Jag hör han springer. Till höger. Han kommer upp här. Ja, de kommer utifrån bassen båda två. Ja, jag ser det. Titta så. En är död. Laddar de. En är sten död. Den andra är också död. Fan, sweet. Bra jobbat. Den här pumpar huvudet på sig den här.